Borg då kommer till spel med följande, och det är en ganska stor förändring som sker idag i hemmalaget. Försvarslinjen då, Sebastian Eriksson blir vänsterback, Hjalmar Jonsson går in centralt och Karl Svensson får börja på bänken. Notera också Adam Johansson går in från start för första gången sedan omgång 13 förra säsongen, har alltså drabbats av skada och varit borta länge, spelar ju 10 i Helsingborg. Han ersätter då Erik Lund på högerbacken. Per Eriksson startar idag och Falsetas börjar på bänken dessutom. Thomas Olsson in på mittfält, och så noterar vi också Niklas Bergkroth där åter i matchtruppen efter knäskada. Göteborgs inkasso. Djurgården väl samlat i försvaret här nu. Många gula tröjor i den egna boxen, men det är Göteborg som kommer till avslutet. Touré släpper i tur. Vad händer? Ja, det är Djurgården som har kontroll över bollen. I alla fall någorlunda, och Petter Gustafssons boll går via Thomas Olsson ut, men det döms faktiskt en hörna här. Det känns nog ändå som att först ser vi Torres räddning. Så har vi den situationen. När Petter Gustafsson ju faktiskt gör som kul. Och ingen åtgärd där från Strömbergsson. Och dessutom då en Göteborgs hörna istället, Hjalmar Jonsson. Och det är Per Eriksson som nickar mot närmsta krysset en bit över. Men matchens första målchans, IFK Göteborgs. Över samtliga, och här är Keba Sisay. Väl först på den bollen, så är det. Istället Djurgården. Perrovo utmanar. Djurgården behåller boll, Christer Josef. Och det är en väldigt fin pass. Skär rakt igenom, det är friläge för Djurgården, och det var. Och det är Filip Hellqvist som avslutar, ja. Filip Hellqvist, men distinkt höger in förbi Kristensen. Adam Johansson. Selakovic. Per Eriksson ger inte upp den situationen, kommer runt och skjuter i gaven. Per Eriksson är ju som en iller inne i boxen. Lyckades komma till ett avslut, om en ganska svår vinkel och lite ur balans där. Men att så när förbi Lyski var det väl som kom och satsade där. Och Toré då som slapp rädda. Här hoppas det på gamla Ullevi. Inte lastgammal, 19 år bara, Jakob Johansson. Hjalmar Jonssons frispark. Och det är en nickskarv som går. Vi ser i övre delen av nättaket. Och den här gången är det Lyski som slarvar i ett lägre skott i mål. Johansson, och det är kvitterat i slarv, om man säger. Oerhört onödigt från Djurgårdens sida, och vild glädje på läktarna på gamla Ullevi. Det är kvitterat 10 minuter in i andra halvlek. 1-1, Jakob Johansson som får på ett pressat hårt skott i det läget. Vinkeln ser inte ut att vara den bästa, men att en fin träff av Jakob Johansson på hans första mål då den här säsongen. Vi ser. Riktigt illa uppspel av Jani Lyski. Den finske backen som inte tittar upp, tittar för mycket på boll. Ser ju inte att Jakob Johansson kommer så nära. Och så också där, möjligtvis ska Toré ta skottet även om det är hårt. Men att det smiter in. Lägger ut inkastet i Göteborgs. Här kommer just Lunde Bergkroth, och så Toivo. Väldigt fin brytning av Toivo, rakt på boll. Men en pigaktion av Bergkroth som visar upp sig direkt här och skapar då en hörna för Göteborg. Djurgården kommer byta ut Perovo, och Charbel Toma ska komma in. Men nu ser vi Göteborgs hörnan innan det. En bra hörna och nickskall, och titta.
Sebastian Eriksson är det väl som är framme, ja. Han var oerhört nära att få in en kvittering sent mot Gais. Här håller han sig framme i straffområdet. I den matchen var han mittfältare, nu är han ju back. Och ni ser hur nära det är. Han stryker Torres vänstra stolpen. Falsetas. Adam Johansson. Selakovic då som fintar inåt. Kommer inlägget, det går bort här och det är inte offside och det är riktigt ribban. Det är ett jätteläge. Bollen tar i ribban. Men det är minsann avvinkat där borta. Det är avvinkat för offside. Det är inte riktigt stämt på den sidan idag. Och här blåser Strömbergsson av matchen och det är burop här från gamla Ullevi. Men det jublas ganska kraftigt bland tillresta järnkaminer. Djurgårdsklacken på ungefär 200 personer bakom mål, snett upp i bilder. Och att publiken här på gamla Ullevi bortskämd med bra spel. Göteborg visar stundtals upp det, men det räcker inte till 3 poäng idag. Djurgården kämpar sig till 1 poäng, 1-1 slut. Här kunde det mycket väl ha suttit ett 2-1 mål. Jakob Johansson, han som gör 1-1 målet. Och Jakob, du fick ju komma in i matchen tidigt och göra en fin insats. Ja, nej, det kändes bra. Det, och mål som, också. Ja, precis. Nej, det kom ju väldigt plötsligt där med att Tobbe fick gå ut tidigt i första. Då, så, samtidigt så hinner man inte tänka så mycket. Så nej, det kändes bra. Här tittar vi då på situationen när du bara drar till och det är ett hårt och lågt skott. Ja, nej, jag får en bra träff. Hinner väl inte tänka så mycket eller sikta eller så. Så det, försöker bara få en så bra träff som möjligt och det tycker jag lyckas bra med. Torre får den under sig, handen på hjärtat, Jakob, ska han ta den? Svårt att säga, som du säger, det är ju ett stenhårt skott. Så det... ja, bra fart i det. Ja, nej, bra träff. Och ändå då, hur känns det nu så här efteråt? Alltså ni pressar tillbaka Djurgården i andra, ni får 1 poäng, ni slipper katastrofresultatet 0-1, vilket inte har varit väldigt jobbigt för er, men samtidigt då inte 3 poäng ännu på hemmaplan, också det är jobbigt. Ja, såklart. Man vill ju alltid komma eller ta 3 poäng här på hemmaplan speciellt då, men och idag tycker jag vi förtjänar det med tanke på att vår andra halvlek tycker jag är bra. Vi pressar på och skapar en hel del farliga lägen. Så, ja, du har ytterligare en chans som är helt hyfsad. Ja, det får man ju säga. Vi får en knock där också. Så, just det. Jag tycker vi förtjänade 3 poäng idag. Kanske inte i och med första halvlek, men andra halvlek så tycker jag vi spelar bra. Och nu då i nästa match så ska ni åka och ni tar faktiskt emot några pojkar här på söndag. Mm. Ja, är det dags för första 3 då? Ja, det tycker jag verkligen. Det får vi verkligen hoppas. Jakob, en sista fråga bara. Vi frågade Stefan i pausen. Har du fått någon rapport hur det är med Tobias Hussein? Ingen aning. Okej. Tack så mycket och gratulerar till målet får vi säga hur som helst och lycka till framöver. Tack så mycket.